God morgon och välkomna till söndag. Fattiga riddare och helgongudstjänst. Med Felicia blev det idag. Sen tog vi en promenad. Det var fett vackert ute. Väldigt vackert. Vad vackert. Sen gick vi på Ica och Felicia, hon... Ja, men hon vill färga håret. Så... Jo, men det var jag öppen för. Eller hur? Ja, jag är ganska bra på det här. Det är bara att ringa om ni behöver färga eller klippa. Jag löser det mesta. Blev Felicia nöjd? Ja. Och eller jag menar någon läser romarbrevet och dricker julöl. Mums. Elvira bakar bröd. Mums. Halman och Filip vart väldigt förundrade över Felices nya frisyr. Sen käkade vi middag och hade det gött. Ha en härlig fortsättning nu. Jag kommer sakna er efter den här vloggveckan. Hej då.